LHC går in på en ny vecka, den tredje i ordningen med tätt matchande. Backen Eddie Larsson svarar på frågan om hur kroppen mår med tanke på den hårda belastningen. Ja, hur mår den? Jag skulle säga den mår äntligen kanske. Det är rätt så skönt att få dra igång så här och rulla på. Och jag tycker kropparna känns fräscha, så att det är bara kul. Man får ju tänka lite annorlunda kring träningsupplägg och sådär. Tycker du att vi har hittat rätt balans mellan träning och match just med att det är tre matcher? Ja, men det tycker jag absolut. Vi kan ändå fokusera på detaljer och grejer vi vill göra i träningen, men ändå kanske inte hålla så långa träningar. Så att, kort men ändå rejält intensivt, så att, det har varit bra. Veckan som vi har framför oss, viktig precis som veckorna är just nu. Malmö imorgon till att börja med. Vad tänker du kring den här matchen? Nej, men det har varit igenom matcher hela säsongen egentligen. Det som har känts är att det kanske inte har producerats så jättemånga mål mot dem. Och det är väl det vi behöver komma upp. Samma sak som mot Växjö. Liksom att vi pratar mycket om att överproducera målchanser. Och vi behöver få ännu mer puckar in i hettan och komma dit med ännu mer folk för att slå in mer skitpuckar helt enkelt för att få mer mål. Är det just att få det här, få in fler spelare som kommer att bli en nyckel, eller finns det andra saker när man möter just Malmö? Nej, men det är klart vi kan skapa utifrån också. Vi har ett par bra skyttar också såklart. Vi skapar några chanser sist också. Vi drar någon ribban och sådär. Och har ett par gubbar. Men som sagt, puckar. Det är bra ofta ner runt målet efter en retur och sådana grejer. Vi behöver göra det och slå in dem där för att göra en 3-4 mål per match istället för 1-2. Så att, det är väl skillnaden. Ja, senast vi var där nere så blev det 1-0 efter straffar. En ganska lång match. Ja, men absolut. Det var långt och tajt och då hade Malmö också haft en streak med rätt många insläppta mål, så de hade diskuterat sitt försvarsspel och fokuserat på det, och nu behöver vi komma ner och bryta det den här gången och se till att skapa mer chanser. Mot Växjö var Adam Heluka tillbaka i spel efter att ha missat några matcher med en skada. Och så här säger han om känslan att vara tillbaka. It was great to be back, obviously. Sucks that we didn't get the win, but it's good just to be a part of the team back competing in a game with all my teammates, so that was nice. Being out of the team because of injury during this period of year where it's so important, how tough is it mentally? Yeah, it really is. It's almost more tiring watching games than playing, if you know what I mean, and it felt like I was out for a month when really I was only out for a week and a half, just because the team, every single game right now is so important. And we're playing so many games, 3 games a week right now. So it was tough mentally for sure. Now we're looking forward to a new week, 3 games coming up. What do you think about our chances in the coming games here? Yeah, I know that we're playing some good teams these next 3 games here this week, but we're a good team as well. And, you know, it's a new week, 9 points to go out and get. So it's very exciting for us. And I mean, I think we have a chance to win against every single game on any given night with this team we have. We just have to play the way that we planned before and play to our structure and system, and I think we'll be just fine. You're playing against Malmö tomorrow on the road. What will be important in that game? Yeah, it's gonna be very important to get our legs going and our feet moving early, you know, playing with energy. Last time we were in their rink, I think it was a 1-0 game. We ended up winning in a shootout, but you know they're big and they're strong and they're hard to play against. So I think just skating and getting our feet moving is what's going to be key.